In today's episode of Railers Play, pressure on the defense industry. Can the defense industry increase deliveries? The rapid re-evaluation of the defense industry. How will a closer cooperation within EU affect deliveries? Stick around for this interview to learn more. Tommy Gustafsson Rask, trevligt att träffa dig igen. Detsamma Jesper. Det var ungefär 1,5 år sedan Railers Play var och hälsade på dig uppe i Örnsköldsvik. Vi fick åka med och titta på testbanorna med hyllade stridsfordon 90 och det var bandvagn och så vidare. Mycket har hänt sedan dess. Och då hade det redan hänt ganska mycket när vi sågs. Sen vi har sett så har ju NATO nyligen enats om 5% mål av BNP och satsa på försvaret. En enorm upprustning kommer det bli. Sverige ska satsa 300 miljarder tror jag. EU pratar om 800 miljarder euro. Man förstår ju inte summan av det nästan på något sätt. Liksom. Vi är uppe i triljoner. Ja, och då tänker jag bara så här, för när vi var besökte dig, då hade du redan fulla orderböcker. Då tänker jag, hur ska det här gå till? Och nu pratar jag liksom om den allmänna, alltså inte bara BAE Systems Hägglunds utan även hur ska det här gå till? Det verkar ju som att alla redan har fulla orderböcker liksom. Jo, och det finns ju sätt att hantera det, för att det är ju som en general sa till mig att förut så hade vi all tid i världen men vi hade nästan inga pengar. Och nu har vi gott om pengar men ingen tid. Och det är ju det handlar om, ju tid. Nej, men sen så vi såg sist så nu orderboken är på 80 miljarder. Så den har ju fortsatt att fyllas på och kommer att fortsätta att fyllas på med de här pengarna som du nämner. Och det handlar ju om flera perspektiv. Alltså det korta perspektivet, alla vill ju ha sina grejer så snabbt som möjligt just nu då. Och det är ju här och nu perspektivet och det handlar ju om leverans. Och ja, skulle du gå ut i verkstaden idag och jämföra bara för 1,5 år sedan, även om det är mycket aktivitet då så är det ju liksom, nu är det full fart. Och hur kan man då jobba med det här tidsperspektivet? Och där har vi ju goda exempel och sen vi sågs då så har vi ju skrivit ett kontrakt då där Sverige, FMV, är då alltså ledande nation för en anskaffning av CV90 Mark 3C som vi kallar den då. Där man anskaffar och FMV leder det här då för Danmarks räkning men även Ukraina. Och då handlar det om att man dels gör det tillsammans, minskar komplexiteten i projektet. Sen vad är det man köper? Jo, då köper man en befintlig vagn som vi har levererat till en kund. Och där är ju det här där man hör arméchefer och annat och säger liksom, duger det här till en annan armé, då duger det till oss också. Och det innebär ju att man kanske får göra sina trade-offs då, att man, de särkrav man hade förr i tiden när vi hade tid, då kunde vi ju anpassa varje vagn till varje kund, vilket var en framgångsfaktor då. Men då handlar det om att hitta gemensamma konfigurationer så att vi kan producera samma vagn. Och sen det andra, att den här konfigurationen är ju redan testad och verifierad och klar. Så man kan nästan säga att det är built to print. Alltså vi går in och fortsätter att producera något som vi redan producerar. Och då kan man ju minska tiden. Ta då typiskt CV90-projekt om vi har utveckling i det. Så från kontrakt till första serieleverans är typiskt 4 år. Och nu pratar vi istället om 2 år. Så att liksom kundernas beteende, de måste också jämka och fundera för att det här ska gå snabbt. Och då är det också lättare för oss att lägga till fler vagnar och fortsätta att investera. För vi har ju, sen du var uppe då, 1,5 år tillbaka, då hade vi börjat investeringsresan. Vi har ju då, om vi tar i fjol, i år och nästa år, så är det 3 miljarder vi investerar i egen verksamhet. Vi 5-dubblar vår produktionskapacitet. Vi levererar i princip en bandvagn per dag då. Det är otroligt, och då tänker jag att 3 miljarder satsning för att utveckla det här så att säga. Men kommer ni kunna rampa upp ännu mer? Ja, nu handlar det ju om, alltså det kommer vi säkert, det handlar väl lite mer om optimering just nu. Men det som kommer vara begränsande och är till viss del idag redan, det är ju underleverantörskedjan. Jag kan säkert öka förmågan hos mig ytterligare, men jag måste ju få fram transmissioner, vapen, sensorer, siktesystem, och det är ju där begränsningarna, för att vi är ju på en lite udda marknad. Ta transmission till exempel, det finns 2 leverantörer i världen.
Det är en i Tyskland och en borta i USA, men som även gör produktion i Europa. Och går vi tillbaka till där du inledde nu då med beslutet om 5% inom NATO, kanske då 3,5 på försvarssidan och 1,5 på civil och infrastruktur, så tror jag att vi kommer se en konkurrens i underleverantörsledet. För de som bygger stridsfordon, de har de här 2 transmissionerna att välja på. Och här handlar det nu då i det här steget, för att de här pengarna ska kunna omsättas till reell förmåga för Försvarsmakten, och så måste man väldigt snabbt komma till beställningar och ganska långsiktiga beställningar, för då kommer underleverantörskedjan våga och investera. För det är det jag tänker, för det vet jag att vi har pratat om tidigare också, att för att ni ska kunna satsa, ni och andra försvarsbolag, så känns det som att det måste finnas en långsiktighet i det. Att staten går in och nästan garanterar vissa grejer på något sätt. Är det som krävs fortfarande? Ja, nej, men alltså det vi har gjort nu då på det jag nyss nämnde, där Sverige är lead för den här anskaffningen tillsammans med Danmark och till Ukraina. Där har vi ju nu bara någon vecka sedan så skrev ju 6 försvarsministrar på ett letter of intent, eller statement of intent, där Sverige, lead återigen då, tillsammans med Finland, Norge, Litauen, Estland och Holland har då för avsikt att sammanskaffa CV90. Och då är det ju flera länder som går ihop, och det där kommer väl bli den största CV90-orden vi någonsin har haft i antal när det där trillar igenom. Nu är det ju en resa då som ska göras då, och där bygger vi återigen då på, nu är det ju den senaste versionen då som nu då ligger i slutet av utvecklingen för Tjeckien, Slovakien, som vi kallar då CV90 Mark 4. Då ska vi bara fortsätta att producera den till de här länderna, och då får vi upp volym som gör att vi kan, jag tror våra underleverantörer kommer liksom kunna ta ett steg till nu. De har ju alla redan garanterat vissa volymer. Men vi får se det exakta antal och hur det kommer ligga. Men, så det är ju inte varje land. Alltså, jag tycker Sverige agerar med regeringen, statsminister, försvarsminister, har liksom drivit på det här politiska förankringen av de här 6 nationerna. Och då Försvarets materielverk tar lead igen då. Och då behöver inte nationen själv göra liksom hela commitmentet, utan man kan göra det tillsammans. Och då bygger man ju också ömsesidig beroende. Vi pratar ju mycket om security of supply, alltså hur säkerställer vi att vi har prylarna när vi behöver ha prylarna, både för att tillverka men även för att underhålla och hålla liven eller systemen vid liv. Och liksom där. Ja, jag tänker sen har vi också, du pratar om underleverantör och du pratar om att ni rampar upp er fabrik och så vidare, men sen handlar det om kompetens också. Och det är inte helt lätt. Ni har väl redan dammsugit hela Övikstrakten på något sätt på folk, antar jag, men hur får ni ihop det här? Jo, nej, men vi har gått från 800 till 2400 här på 3 år ungefär. Och alltså i den här enorma tillväxten så, både rekrytering till Örnsköldsvik, men också man behöver ha hjälp. Alltså där har vi ju konsultbolagen som har varit en väldigt viktig del i upprampningen. Nu handlar det ju mer om en konsolideringsfas, men vi kommer inte kunna alla i Örnsköldsvik. Det finns inte, den kompetensen finns inte, utan där tillsammans med då konsultpartners sätta upp antingen då mindre kontor eller så här på andra ställen för att kunna klara av det. Det som då var utmaningen är ju, som vi måste ha i Örnsköldsvik, det är ju ute i verkstaden. Alltså där har det varit utmaning med svetsare, CNC-operatörer. Vi har kört egen svetsskola nu och kommer fortsätta med det för att fixa den kompetensförsörjningen. Så att det är utmanande, men det har gått ganska bra ändå, måste jag säga. Jag tänker på, jag skulle bara vilja be dig lite kort reflektera över vilken otrolig resa det här har varit för dig. Men när du tog över för x antal år sedan, då fick du börja med att säga upp några 100 personer. Sen ett tag så tillverkade ni blomlådor i verkstaden, för då fanns det inte någon... och man ville liksom inte kännas vid att vi hade en försvarsindustri i Sverige på något sätt. Och idag är det ju precis tvärtom. Hur skulle du vilja med några få ord liksom beskriva den resan? För det sitter ju både här uppe och du ser det i verkligheten. Liksom. Jo, och det är ju en resa. Alltså visst, försvarsindustrin var väl inte liksom alltid välkommen in i finrummet. Men sen måste vi ju då tanka att då var vi ju inne lite grann i någon form av evig fred. Försvarsmakten blev experter på att rusta ner och lägga ner och så här. Så att det var ju
liksom materielanskaffning var någonting som gick långsamt och det liksom tog tid och man delade upp sina roller väldigt tydligt utan man kommunicerade inte tillsammans. Och den stora förändringen är ju nu, och jag har varit på ett antal seminarier, rundabordssamtal här nu i Almedalen, och ordet där nu är ju tillsammans. Alltså nu är vi med i dialogerna. Självklart så respekterar ju rollerna vi har. Alltså man får inte gå och liksom förändra dem på något sätt. Men vi kan ju faktiskt tillsammans hitta lösningar som gör att vi klarar av det här. Och i och med att vi är tillsammans så är vi liksom inne där igen. Och vår kompetens efterfrågas, och tar vi NATO-medlemskapet. Nu är vi ju som land NATO-medlem, och där handlar det liksom om vilka förband Sverige ska sätta upp för att möta NATOs målsättningar. Men också lyfts ju fram från andra NATO-medlemmar att liksom en av Sveriges styrkor är ju en försvarsindustri. Och då är ju det ett spelkort för Sverige i det internationella sammanhanget. Och tittar vi historiskt då, CV90 är ju ett exempel, men då har Archer, du har Gripen, du har ubåtar, du har många system som är high-tech, kostnadseffektiva. Ja, det har onekligen varit en resa. Ja, kan det man är säga. definitivt. Ja. Du Tommy, jag tänker, sen Trump tog över som president i januari så har det blivit tydligare att Europa måste ta ett mycket större ansvar i NATO och så vidare. Det ser vi ju nu med den här 5%-gränsen och så vidare också. Tror du Europa och EU kommer att lyckas med det här? Du säger att tillsammans, finns den här tillsammanskänslan tror du i Europa och inom EU idag? Nu ska vi visa amerikanerna att vi klarar det här liksom. Ja, alltså den är väl inte 100% där, men vi har inget val. Liksom, vi måste lyckas, men jag tycker ändå, jag har inte följt alla detaljer här under veckan vad som händer vid NATO-toppmötet, men det man ser liksom på flasharna är ju ändå att det finns en samstämmighet. Ja, det finns en del länder som funderar på kanske i vilken takt och exakt och kanske inte vill ha den här toppstyrningen, men tittar i helheten så ja, jag tror att det kommer att funka. Sen ska vi ha klart för oss att den transatlantiska länken är viktig, och det är ömsesidigt. Till exempel så vi köper kanonen från USA. Men jag tror inte det finns någon i administrationen som inte vill att USA ska exportera. Nej. Liksom till oss. Och det finns ju andra vägen tillbaka där liksom Saab var med och utvecklade deras skolflygplan, PV-robotsystem eller PV-system och så här. Så att det finns ett ömsesidigt beroende, men sen måste ju Europa fundera på vilka förmågor ska vi ha, och kanske också Sverige då, men jag tror det är också viktigt. Vi ska ju liksom, om du tog utvecklingen av stridsfordon 90-systemet en gång i tiden, det var ju under kalla kriget, ja då kunde vi alltså i princip allting utan transmission var gjort i Sverige. Och då hade vi ju den försörjningsstrategin. Det kommer ta extremt lång tid, jag tror inte vi ska gå dit och vi försörjer allt, utan vi bygger inom Norden, inom NATO, ett förhållningssätt där vi skapar beroende, och det är ju CV90 ett jättebra exempel med 10 länder då. Och produktionsmässigt, var inne på det i början här, hur klarar vi av den här upprampningen? Och förr i tiden så var det ju, hette det offset eller motköp, Industrial Corporation, men just nu så genomför vi produktion på 4 ställen för CV90. Vi kommer att ha 10 ställen ungefär om ett drygt år. Och det är ju att när vi är inne i serieproduktion av CV90, då svetsar vi ju skroven i Örnsköldsvik. Men då svetsar vi torn någon annanstans, vi monterar chassi och torn. Det gör ju att den infrastruktur vi har byggt upp och kommer fortsätta bygga upp gör att vi kan öka kapaciteten snabbare. Men gör också att vi skapar ett ömsesidigt beroende mellan de här CV90-länderna. Och tar vi det ett steg längre då, hur ska vi underhålla? Det är kanske klokt att vi reparera transmissioner kanske 1 eller max 2 länder och inte bygger upp det i alla länder. Och så liksom, man får både effektivitet, skalfördelar, men också ömsesidiga beroende. Sen måste man ju också bestämma hur mycket av prylarna ska vi ha och klara oss av helt och hållet i Sverige. Men beroendena har vi, och de kommer inte försvinna över en natt. Samtidigt så pågår ju då kriget i Ukraina med oförminskad kraft, och där är ju Ukraina extremt beroende av vapenstöd från EU. Vi vet inte riktigt hur USA kommer att göra längre fram här. Det finns ju en fantastiskt fin historia när du träffade president Zelensky när han gick fram och kramade dig. Hur ser
Det måste ju känns väldigt fint på något sätt att få vara med om det. Men hur känner du för Ukraina idag? Ja, du ser jag får gåshud när du nämnde det där. Ett fantastiskt ögonblick när han kommer fram och kramar och talar om att våra CV-90 räddar ukrainska soldaters liv. Det är stort. Jo, men alltså, vi måste ju fortsätta att stötta Ukraina så mycket vi kan. Och jag menar, nu har det beställts vagnar, jag tror det kommer beställas mer vagnar. Men det är ju lite mer långsiktigt, men jag tror att vi måste göra mer än vad vi gör just nu. För det där kriget får inte förloras. Vi pratade om det även för 1,5 år sedan. Har din inställning till, inte inställning, men har dina tankar kring det här kriget ändrats på något sätt? Är du fortfarande lika övertygad om att väst kommer att klara det här på något sätt? Eller tänker du den förbjudna tanken någon gång att det inte skulle gå? Ja, nog har man tänkt den förbjudna tanken, men man får egentligen inte tänka den. Det är liksom, alltså, den världsordning som skulle råda om Ukraina skulle förlora kriget, den vill vi inte ha. Vi vill inte ens ha den som den är nu då. Och så här. Så jag tror vi måste göra allt vi kan för att stötta Ukraina på alla möjliga sätt. Och imponerad av deras uthållighet, vilja, uppfinningsrikedom, resiliens i samhället, hur man liksom, jag har varit nere i Ukraina eller Kiev ett par gånger och liksom livet fortsätter ju. Och det är ju bara krig i delar av Ukraina. Och jag tänker det blir ju också någon slags, om man ska vara lite cynisk så blir ju det också, jag tänker för era produkter, de testas ju nu i ett krig där ni kan se vad som funkar bra och mindre bra och så vidare. Det måste ju vara, det låter cyniskt, men det måste ju också vara bra för er att utveckla er produkt. Det har ni inte kunnat se riktigt innan, antar jag. Inte på det sättet. Nej, inte på det sättet. Det är ju mer tekniska prov och sånt man gör. Man vet vad vagnarna klarar av och inte klarar av. Men liksom feedbacken är ju fantastisk av nästan alla svenska system. Men otroligt stolt över CV90. Sen tror jag det är viktigt att vi att man drar rätt slutsatser. För vi ska ändå ha i åtanke att de CV90 vi skickade ner var ju de första generationerna. En riktigt robust, stabil, bra skyddat system som stridsfordon. Men tittar vi på de stridsfordon som vi levererar idag så har de ju väsentligt större förmågor. Alltså ta UAV-erna och sen liksom när de kommer in drönarna som kan attackera och förstöra ett stridsfordon. Det ser liksom enkelt ut. Därmed med de vagnar vi levererar idag så har de ju helt andra skyddssystem och aktiva skyddssystem, möjlighet att detektera och försvara sig, så att det liksom, man får inte dra fel slutsatser från kriget. Det gäller att dra rätt slutsatser, men att få direkt feedback därifrån är ovärderligt. Du, 2 frågor till tänkte jag. Det ena är, vad tror du alltså att näringslivet kan göra för att bli en större och viktigare del av vårt försvar och vårt totalförsvar? Ja, så vi är ju mitt i smeten. Så att för oss så är det liksom fortsätta att göra det vi gör och göra det lite fortare och lite bättre. Sen tror jag det är jätteviktigt det här med totalförsvars pengarna också. Jag tycker det är en signal från NATO-mötet. Jag har 5%, 3,5 till det militära, 1,5 till det civila och infrastruktur. Nu har vi ett JAS förmodligen som kör över oss då. Häftigt. Ursäkta. Ja, nej, men det är liksom, och där tror jag liksom vi alltså det civila försvaret nedmonterade vi nästan helt och hållet. Och jag tycker jag har sett mycket i Almedalen runt totalförsvar och det börjar liksom formeras. Så att det är liksom, vi var inne på det, men en av lärdomarna för Ukraina det är ju att civilsamhället måste fungera. Och där har ju alla en uppgift. Liksom, alltså fortsätta göra det man gör. Mycket liksom, man tänker liksom vad är planen och allting, men fortsätta göra det du gör idag. För samhället måste funka. Sen har du ju då på teknologisidan, för det handlar ju lite grann om att ha lite fler tankar i huvudet. För vi började här med att tala om att nu handlar det om leverans. Det är liksom ut med produkterna. Men sen har du den andra delen, det är att tänka mer långsiktigt. Också ur 2 perspektiv där. Det ena är
att de här fordonssystemen måste uppdateras, alltså anpassas för att möta nya hot. Och den cykeln ser vi från Ukraina, så det handlar ju om veckor. Liksom ett stridsfordonssystem förr i tiden. Man köpte det, hade 20 år, sen gjorde man en midlife upgrade, någon renovering eller någonting och körde 20 år till. Ja. Den cykeln, och där tror jag liksom övrig industri kan hjälpa till, för mycket teknologiutveckling sker ju på den civila sidan. Ja. Men sen också, hur ska ett stridsfordon se ut 2030 och framåt? Där måste vi liksom också titta. Så att leverera, men tänka också utveckling. Så man måste ha båda tankarna. Ja, ni fortsätter expandera, och jag tänker, när tror du att man kommer att kunna se i Sverige att den här stora, enorma upprustningen som vi har kickat igång nu, så att när kommer man att märka den på något sätt? Ja, alltså det märks ju i det mindre, men liksom pratar du nya vagnar, så jag menar nya vagnar, alltså, vi levererar bandvagnar nu. Nu då startar leveranserna efter sommaren av nästa batch. De beställda CV90 kommer ju liksom i slutet nästa år. Och sen kommer ju serien igång på fullt tryck året efter. Så det är ganska nära ändå, men liksom, kanske inte om man tänker på konsumentvaror, men liksom, tänker man på den försvarsindustrimarknad, så är det extremt snabbt jobbat. Ur ett näringslivs eller ur ett vd-perspektiv så kan man inte vara mycket mer nöjd än vad du är just nu då. Nej, helt rätt. Nej, och så blir det ju det här med världsutvecklingen så att säga, men det är ju en konsekvens av det, och den resan som hela försvarsindustrin har gjort, det är intressant tycker jag, hur snabbt det har gått ändå, och synen på den på något sätt liksom. Jag har också liksom hela synen på försvarsindustrin, men också vi ser ju tidigare så var man nästan kanske lite rädd för att tala om att man jobbade inom försvarsindustrin, medan nu finns det en stolthet. Vi gör faktiskt världens bästa stridsfordon i Örnsköldsvik, och den stoltheten som våra anställda känner för det, så att det är ju ett erkännande. Vi är en del av att försvara våra demokratiska grundvärderingar. Det är liksom en del av svenska försvaret. Det får bli slutorden, och var fina tycker jag. Det var trevligt att träffa dig igen, och vi får ses upp i Övik någon gång. Du är välkommen. Ja, tack så mycket Tommy för att du var med i Readers Play. Tack själv.